Oj, en cykel. Shit, den här vill jag ha. Cykelspår här. Vad är det här för en cykel? Jag vill inte ens ta den här cykeln. Hospitalized by Laura. Säkerhet, insikt och långvarighet. Batterier ingår ej. Rättegångskostnader ingår ej. Hospitalized by Laura kan ej hållas ansvarig för skador och eller dödsfall. Hospitalized by Laura är inte erkänt av något försäkringsbolag. I fall av stöld,